Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar vi tillsammans med min broder Sar TV. Gå gärna in och följ hans kanal också. Han streamar Fortnite precis som jag. Plus lägger upp en massa challenges. Riktigt skön snubbe. Tyvärr så dör Sar och jag lyckas klatscha solo versus duo återigen. Jag ville bara nämna att min merch är öppen. Glöm inte kolla in webbshoppen. Den står också i beskrivningen tillsammans med Sars kanal. Det finns jättemånga olika designer. Man gör så att man går in på sidan, klickar på en av dem man gillar och sen kan man välja vilket plagg man vill ha. Alltså om man vill ha tjocktröja, t-shirt eller till kvinna, man, bla bla bla. Så gå gärna in där och titta och säg vad ni tycker. Lämna jättegärna en kommentar. Njut av detta gameplayet så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Nej, jag försökte hitta den skäggfobi, men sen så kom jag inte längre i streamen än 2 timmar och typ 50 minuter, nej! 55 minuter. Han fick vapnet innan mig! Är någon här? Ja! Jag kommer nu! Fick han. Bra det. Det spelar ingen roll om du får vapen före mig, jag dödar dig eller fel. Slå han till han inte finns längre. Inne? Nej! Gud vad jag missade. Ja, så går han på finishen. Ja, det är klart han gör. Fasalo! Jag ser ju dig. Multiplayer-funktionen. Yes. Men det stod den och latade sig. Ja, det gjorde det. Du, det här med bolting. Höger. Han är inne i huset, va? Ja, det är han. For now. Hej, gubbe. Bra, Jaws! Då ja. SM-poker är ju otroligt roligt med. Det var en där inne, va? Du. Kul att jag ska hela vägen tillbaka. Hur kan han inte vara knockad? Jag gillar att han byggde in sin polare, såg du? Hur fan vad jag missar? Tjena Gustav! Ja, en vinst, det var med Jaws, Kevin och Timberly. Det får vi ändra på, Andreas. Mm. Och bli skärpning. Okej, nu kollar jag bredbandskollen. Jag har bra hastighet. Varför blir jag kickad ifrån Fortnite? Bra fråga. Det är andra gamet idag nu. Jag blir lite halvirriterad här. Jag förstår det. Det är ju skitjobbigt. Don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry.
That's my secret. I'm always angry. Åh, oh, så läst brösch. Låt dem fega lite nu. Nej, bara kör, bara kör. Du får carrya mig till en vinst. I will try. I'm coming. Gör det ju. Jag är rädd uppe från berget alltså. Jag förstår det. Så jävla jobbigt också när man inte vet var skotten kommer ifrån. Typ det där. Där. I see you. Träff. Sluta spoila Jas. Jag har ju delay på streamen ju. Jag måste vara inte själv träffad. Men lägg ner. Det var nära. Du har detta. Om snipesen hade suttit den jävla gången. Hur var det, Miss Doc? Bajs. Hej Magnus, krya på dig gubben. Vad hjälper det? Nu börjar jag bli arg på mig själv. Jag missar för mycket. Lugnt, du tar en grappler shotgun kill sen i slutet. Nej, du har legendary scar. Träff! Alla är ju typ låga också. Perfect. Ah. Vad gött du! Du har det här på Henry! Please take a minute. Ja, nu! Du börjar klappa henne. Jag bara, nej, spoila inte! Jag vill se det först. Jag var helt tyst. Så ja! Så ja! Vilket jävla game! Jag kände att det blir mycket. Ja, men det tycker jag du gjorde. Nu ska vi se om jag kan få spela ett spel här utan att bli kickad.